I think that the league hasn't been this excited about two players in a very long time. I think, you know, there's great a sense of anticipation that they're going to come in and be dominant players. You know, they've been compared to Peter Forsberg, and we all know what a dominant player he is and how much the league likes having him around. So I think everyone believes that the Sedins will be just like him. Hockey is a business. The only time it's a sport is when the puck drops. The rest of the time it's a business. It's a marketing dream. You're promoting identical twins. That doesn't happen a lot. You're also promoting very good twins. And so if they were ranked 55th and 56th, no one would care about them. The fact that they're ranked 2 and 3 or 1 and 2 or 3 and 4, that's why they create so much excitement. And the chance to get two players that are that good, who are identical on the ice in terms of, you know, identical twins, very exciting for marketing, for a business point of view. Do you think they will play in the same team when they come over? No, I don't think they'll be drafted by the same team, but I think there'll be a lot of maneuvering to get them on the same team. You'll see. They'll probably end up on the same team within 2 or 3 years in the league, though, I think. You know, a team like Vancouver, they really need to be good quickly. The fans are getting restless there. So I think there'd be more pressure on Vancouver to try to work something out and get them over here quickly. But I don't think Atlanta would be. I think Tampa Bay would want to get them as soon as possible for the same reason. They're not drawing very well. The Sedins will bring people into the building. People will come to watch the Sedins play. But there's going to be some problems in getting it done because it won't be easy to make the trade. Biggest questions of this year's draft is whether an NHL team will maneuver to select both Daniel and his twin brother Henry. He's a left wing from Sweden. Please welcome Daniel Sedin. Det är du och brorsan som är två av huvudpersonerna. Hur klarar man av det alltså? Nej, det är inga problem. Det är så mycket folk här så att det är som det är. Vi är bara två i mängden, så det är ingen fara. Men ni känner er som NHL-proffs än? Nej, herregud, det är lång tid. Hur kändes det att ha pojkarna där? Bra. Du blir inte nervös? Nej. Vad tror du de klarar det här? Jättebra, tror jag. Varför då? Ja, de är lugn utav så trygg, så att jag tror att det går jättebra. Börjar det kännas lite pirrigt nu när de är ju trots allt det här, de blir stora här i USA? Ja, vi får se. Inte så hemskt pirrigt faktiskt. Man kan inte göra så mycket åt det här, utan det får bli som det blir. Today, which one would you pick? I would take Daniel for sure. I think he's just a little bit more of a scorer. I think he's a more offensive player. I think Henrik is still a great player, but I think Daniel's a little better. I would choose Daniel because I like his scoring abilities. He's faster than Henrik, I find. Maybe a little bit more creative with the puck and do a few more things. That's not to say Henrik's not a good player, just that I think Daniel's a little more exciting and brings a few more things to the game. Henrik on the same side is much better passing the puck. He's probably a little better defensively and probably thinks a bit more on the ice in terms of strategy, whereas Daniel is straight go to the net. We heard that there was a trade being made and that Vancouver was coming in with the two picks back to back. I turned to my son and I said, they're going to pick the Twins. And sure enough, they did. So I think that's great that they're able to play together. Thank you. Thank you.
det vad du ville ha? Pojkarna i samma lag? Ja, det var det ju faktiskt. Är det bättre? Ja, för oss kanske det är bättre. Är det bra för dem också? Hur länge visste ni om det här? Det var när vi satt oss här i arenan. Då hörde jag hur de pratade med Mike Barnett. Då. Det är agenten? Ja, precis. Sen fick vi reda på mer om det. Så ungefär 5 minuter innan. När åker du till Vancouver nästa gång? Första gången? Första gången, ja. Kanske om 1 eller 2 år. Ska du inte åka och titta på hus redan? Nej, inte redan. Nej. Wasn't an easy one to pull off. No, it wasn't. These are two pretty good players, and it's taken a lot of time and a lot of hard work. You now have 3 players from Örnsköldsvik, and do you like this town? I've been to Örnsköldsvik. Yes, I think it's a beautiful town, and we're very happy with the players we have from there. It's a pretty good hockey program there. How do you think you're going to match the Twins now when they come to the same team? Well, that remains to be seen as far as, you know, when they're going to play and who they'd play with, in addition to, you know, the Twins playing together. But from our perspective, we think they're really elite players. I think for players like this to be dominant in a league as good as the Swedish Elite League is amazing. And we hope we're a little bit of Sweden's team now with Mattias Olund and Marcus Naslund and the two boys. What did you give up to get this win? Gave up a pretty good defenseman on our team and Brian McCabe, first round pick and a couple other draft picks. It was expensive. But it was worth it. Absolutely, absolutely. Thank you. Tack. Så länge har du vetat om det här? Ja, det är väl 25 minuter tror jag, ungefär. Halvtimme kanske. Vet du vad de har gjort för att få er i samma lag? Ja, de hade tradat bort någon spelare där, tror jag var. Ja. Vad tycker ni om det här då? Ja, kul framförallt. Det känns bra att spela i Vancouver. Ja, jag har hört mycket om den stan faktiskt. Det ska bli väldigt kul. Det finns ju andra järvedare där också. Precis, mycket viktigt. Har du pratat med honom? Ja, jag pratade med honom under VM, men inte alls om det utan ja, andra saker. Ja, jag tror det är otroligt. Hur blir det med Modo då nästa år? Ja, det blir Modo. Hur känns det nu då? Är det här bra? Allt är bra, ja. Ja, det är väl det vi har velat hela tiden, så det känns skönt. När kommer ni åka över då? Åka över? Nej, det blir 1 eller 2 år till. Så att, den här Brian Burke, han sa att det var dyrt, men att det var värt det. Vet du vad han har gett upp för att få er? Nej, jag har inte hört faktiskt. Det var någon draft picks nästa år. Och jag vet inte, jag har ingen aning faktiskt. Vad vet du om Vancouver? Ungt lag, tror jag. Fin stad, det är ändå, jag har inte hört så mycket. Är det här, du är odelat positivt i det här. Det här är bra alltså. Ja, det tycker jag. Det kan inte bli bättre. So we'll just do the TV. We're gonna do TV now, and it's got a satellite feed to Vancouver, so the TV stations in Vancouver can ask you questions. Can you tell me about the deal? Well, we weren't sure. We were not certain that they would end up on the same team, but we put in some effort, and obviously the Vancouver Canucks put in very big effort. And as a result, they were able to get the pick from Tampa. When did it came through? This morning. Morning of the draft. So you've been working all night? Lots of hours. Lots of hours. What do you think it means for the Twins and for the league that they can play together now? Well, for the league, I think it's going to be a popular piece of marketing for the fans to see two identical twins that can play as well as they do. For Vancouver, with the history of many great Swedish players before, Thomas Gradin, and now with Mattias Olund, Marcus Naslund there, it's a nice fit. What did Vancouver give up to get them?
they gave up some selections, draft picks, things like that, a combination of things, and switched positions. I think they're very happy as well. It was a smart decision by the Canucks. How much of the credit can you take from this deal? We don't need to take any credit. We're just happy with the result. The Vancouver Canucks deserve the credit. Can you in any way describe the game have been going on this past couple of days? I would prefer not to. I think the only thing that matters is the end result. How it arrived there really doesn't matter to anyone. The boys got what they wanted. The Sedin family are happy. The Canucks are happy. IMG is happy. How it happened doesn't really matter. Thank you. Ja, hur känns det just nu? Ja, det känns bra. Har du smält intrycken från Boston? Ja, det gjorde det ganska snabbt. Det var bara hem och köra på med sommarträning. Det var stort tycker jag, men ändå inte så himla farligt. Vi fick vara rätt mycket för oss själva och ha det lugnt och skönt tycker jag, så det var bra. Ja, det var spännande. Vi har egentligen blivit som en semester, för det var ju tänkt att vi skulle göra en massa intervjuer med lagarna, men vi hade bara en intervju, så att det blev liten semest. När ungefär kände du att det var hockey som du skulle satsa på? Ja, det var väl egentligen inte först när vi... Det var först när vi liksom behövde välja, om man säger. När vi kände att det gick inte att kombinera längre, utan då var det ishockey. Det var väl, så att säga, ganska svårt var det. Det var ingen tvekan? Jo, det var mycket tvekan det var. Men... Det har varit ishockey. Har du funderat någon gång på vad som hade hänt om du hade valt fotboll? Ja, det har man funderat många gånger. Men det har inte kommit fram till de svaren. Så om du inte hade blivit draftad, så hade du varit på väg till Juventus nu då? Nej, jag vet inte. Jag spelar Arnes i det som säger. När började NHL-scouterna visa sitt intresse, så att säga? Ja, de har väl inte visat så mycket intresse för en... Liksom, i år kan man säga. Det är klart att man har varit och kollat på oss, men det är väl, de håller sig i bakgrunden. Vad gick genom huvudet när man stod där? Du stod där och kramade om de här bossarna från Vancouver. Vad tänkte du då? Ja, det sker en känsla. Jag satt Henke stod bredvid. Det var det vi ville. Så att, jag var glad. Klart var kul. Och liksom, man visste att det skulle liksom hända, om man säger. Det fick alla andra också göra, så det var inget speciellt tycker jag. Men fast det var så stort och hade så intensivt liksom. Ja, det är klart. Det var ju mest efteråt som det var intensivt tycker jag, med alla journalister och sånt där. Det var lite jobbigt tycker jag, men när det var över så var det lugnt. Det kunde bli vilken klubb som helst. Ni kunde hamna på varsin sida, ja. Hela Nordamerika. Ja, det var nära faktiskt. Det var det väntas, om man säger så. Det var väl bara en bonus att vi hamnade samma lag. Hur mycket har ni medverkat till att det blev så? Det var vår agent som liksom frågade om vi ville spela samma lag när vi kom till NHL. Då sa vi att kom vi dit, skulle vara kul. Och då har han börjat prata med olika lag och så är det löst.